med tanke på att den här smällen hördes vidare omkring och sen ser man resultatet av det här, alltså till och med byggnaden mitt emot har ju fått stora skador då fönsterrutor har krossat och så vidare. Det går inte att vistas i receptionen på polishuset i Helsingborg, så stora är skadorna. Dessutom så är vi inte säkra på vad har smällen orsakat vidare in i byggnaden. Så där pågår ju parallellt ett arbete med den säkerheten. Här har vi jobbat i natt för att personalen skulle kunna komma till en någorlunda trygg arbetsplats. Det går inte att använda de vanliga ingångarna, men vi har funnits där och tagit emot och berättat och informerat om vad vi har kunnat. Var det någon inne i byggnaden när det smällde? Det här är en 24/7 organisation och polishuset i Helsingborg har vi personal i dygnet runt. Sen berättar ju inte vi utåt hur många så här, det är en säkerhetsfråga. Men det finns personal här dygnet runt och det räcker att säga den tanken om att någon hade passerat precis där just då. Det vet man ju aldrig. Så det här är ju ett mycket allvarligt angrepp. Precis, fick ni evakuera efter sprängningen? Jag vet faktiskt inte om man behövde göra det, men det viktiga är ju att man säkerställer direkt när det här händer. Att man tittar sig omkring och säger, är någon skadad? Nej, då kan man gå vidare med att spärra av. För här gäller det ju att även säkra tredje man. Så att först spärrar man av och vi har ju tagit till rejält, men det är av helt säkerhetsskäl. Hur går ni vidare nu i utredningen? Vad händer här under dagen? Är mycket informationsinhämtning. Vi har säkerhetsfrågorna då för vår egen personal först och främst. Men vi har också polishuset i Helsingborg som är ett välbesökt mål för att man ska hämta pass, göra polisanmälningar och så vidare. Här har vi rekvirerat två husbilar heter det. Och vi har två husbilar på väg och de kommer vi att placera strategiskt så att människor ska kunna komma hit. Och det gäller då främst akuta ärenden. Men vi har ju strax under 100 personer som skulle komma och hämta sina pass. Vi har människor som har bokat tid för att göra pass. Så vi kommer att ta oss an det på det bästa sätt vi kan och också öppna upp i Ängelholm så de får hjälpa till och bistå. Så att vi vill att verksamheten ska fortsätta så bra som det går. Sen har vi förundersökningen och där har vi en allmänfarlig ödeläggelse har vi som brottsrubricering. Utifrån det jobbar vi. Här finns mycket att kolla. Vägarna runt omkring, teknik till exempel finns det. Förhör med närboende och så vidare och så vidare. För att komma närmare vad det är som har orsakat detta och vem.